Alltså det, är det här som jag vet att du har pratat om. Nu börjar vi om tycker jag. Ja. För den där vill inte jag. Okej. Okay. Eller så kör vi det här också på nätet bara för att det är kul. Kan inte vänta. Jag tar det som du vill. Att förändra utan att det märks. Mm. Alltså låten är väldigt homogen. Mm. Den innehåller mycket, mycket saker. Mm. Och alltså, den är väldigt oprogrammerad för den känns väldigt spelad. Mm. Jag ska inte säga att den är märklig på sätt och vis, men den har en speciell och en ovanlig baslinje. För den är på slagen. Mm. Alltså den är extremt fyrkantig. Jag spekulerar i alla fall i att du har experimenterat med olika sätt att spela bas till den här låten. Det absolut första som det började med var den här synkoperade lite blåsriffet. Och då började jag faktiskt, hela basgången började med att jag prövade att spela liksom samplade upright basses, kontra. Figur. Och då var det, kändes jag som en liten orkestral klassisk grej med bom, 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 bom. Och sen hittade jag ett arp-ljud som var fullt av noise som kunde liksom kontra ljudet lite. Alltså att det var så klassiskt så ville jag ha något mer syntigt som dubbade det där. Och när jag var klar med det så kände jag att nej men vänta, tänk, då spelar jag lite så slapp bas på det sättet också. Som ett, som en klassisk basgång med en blunka, blunka, blunka. Så fick jag upp ett stomp i det hela. Sådär. Så att så har hela gången runt basen gått. Men för mig så är basen det som håller ihop hela den här låten. Jag har med flit hållit den väldigt försiktig. Jag kan fortfarande inte bestämma mig för om det är en ballad eller vad det är. Eller en midtempolåt. Men det är mer som en midtempolåt som är jävligt försiktig. Mm. Så, och det gillade jag då. Speciellt när Jocke Milders arrangemang kom till. För då Det finns en spänning i när hans stråkar går till crescendo. Men det händer ingenting i orkestern. Liksom. Du spelar inte med i det. Och då blir man så, nästan mer uppdragen i sätet än om det bara konventionellt skulle följa med där. På något sätt. Men det är lite förspelsidén va? Kanske det. Mm, just det. Nej, men jag måste nästan ha mig för att låna gitarr här. För det var lite... Innan vi blev utkastade ur Pelagonifeds studio så skulle du visa en grej på gitarr. Mm. Jo, för vi pratade ju om, för vi har börjat prata om basen och så, harmoniken som var lite tokig på något sätt. Och det roliga var när du sa att det var semar, för att det är ju egentligen, det har uppstått bara genom att jag har flyttat då, transponerat det 7 steg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mm-hmm. Så då har alltså samtidigt med det gjort att det blir... Du får den klangen. Det blir ett maj. Mm-hmm. Och då har jag ju hållit nere den där septima-delen ganska mycket. Men från början var den... Och när man sjunger då... Det blir en liten annan värld än vad man är van att höra låten. Jag tyckte själv att det där blev lite för mycket fusion på den vänster. Jag vet inte vad. Så att jag höll nere det där och sen så när då basen kom in och framförallt arp-basen tror jag som var... Jag vet inte vad det var vi pratade om det, men alltså jag... Det var som om att när jag gjorde baslinjen till de där ackorden förstod att aha, det blir de här ackorden istället. Fast jag vet inte vad det heter. Och då blev det roligare. Mm. Det finns några andra grejer som jag tycker vi ska titta på. Alltså dels så är jag lite nyfiken på trumloopen. Ja, och den består ju då lite av olika grejer. Okej, vi börjar med loopen som man kanske tycker att man hör mest av. Mm. Och det är nog CR78 som vi pratade om i bilen. Fast jag är inte helt säker på det.
Nej, det vet jag fan. Beatbox. Jo, men det är nog CR78. Vad jag gjorde här då, det var ju att jag... Den är ju ganska stängd. Så låter den väl egentligen. Men jag stängde den ganska mycket och istället låt till 2-4 ifrån några Hammond-ljud här, ska vi se. På lite liksom brightare läge. Väldigt enkelt. Och så har du Claps som sen, ligger på det. Sen har jag faktiskt det här paketet utav ett gammalt klassiskt breakbeat som jag har. Och här kan man notera att det här var också ett, här stämmer jag baskaggen i tonarten och i ackordbytet hela tiden på automation. Mm. Vilket gjorde Simon galen när han skulle försöka mixa baskaggen. För att hitta frekvensfånget när det byter hela tiden. Men det är en sån här grepp som jag tycker är roligt. Och sen får de väl bli sura då. Teknikerna. Det som är viktigt för den här låten var ju sången och stråkarna och basen. Hur är sångaren uppbyggt? Just nu har jag väl bara... I refrängen så har jag bara dubblat unisona grejer. Fast jag tror att vi sen i mix blev att Johan Wetterberg som har varit med och arrat, jag har arrat och han har arrat, så har han nog lagt till ett litet spel med harmonier efter ett tag. Jo, han gjorde den här. Den gjorde han. Han har gjort på vissa ställen harmonier i refrängen. Mm. En grej som inte är mixen, det är ju stråkandet då, som är skrivet rakt igenom. Ja. Titta på det lite grann. Ja, absolut. Under versen så vandrar bara det här stolpiga arret. Och växer till viola. Sen kommer man fram till att låt oss inte göra någonting här. Och det märker jag nu att det saknar vi den här också. Det är hornen. Mm. Jag tror att när jag och Jocke Mille pratade om låten så sa jag, nej men vi lämnar bryggorna fria. Och då hade jag ingen aning om att jag skulle placera horn där. Eller blåsektionen där. Men det blev då väldigt bra växelverkan. Vi hade, där har vi tur. Ibland så kan det ju bli krock. Men här lämnade vi öppet för det. Nu ska vi se när det liksom blommar ut här lite. För allting står ju kvar. Det är ju ganska... Det händer mycket dynamiskt där. Medan trummaskinen bara puttrar på. Liksom sådär. Så att det blev en slags programmerad estetik på det spelade. Det passade bäst. Det är också en spänning i det. Ja. Kan inte fälla.